Hej och välkomna ska det vara mitt i julstressen till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Gott folk, vi är på väg in i en Team Rumble och jag vill bara önska er en riktigt god jul. Nej men på riktigt, god jul gott folk. Jag hoppas ni har ett sjukt gött och stressfritt jullov. För när ni blir äldre, då är inte julen stressfri. På riktigt dock, den är inte det. Jag bara säger sanningen här nu. Den är inte stressfri någonstans faktiskt. För någon tror jag som är vuxen. Alls. Så jag hoppas att ni har ett riktigt gott jullov nu. Så ska vi hoppa in i en match och se om vi inte kan få en liten lightsaber till. För tydligen så är det någon sorts challenge där man måste blocka skott med lightsabern. Återigen så hänger vi här i luften och lyssnar på den smått underbara jullåten. Och inser att i eftermiddag måste vi handla julklappar, vi måste packa in, vi måste städa, vi måste diska, vi måste... I alla fall, nu kör vi gott folk! Vart är den här cirkeln då? Den är väldigt nära oss. Very GG. Ska vi hoppa rätt in i cirkeln från första början? Nej, det finns ju ingenting att loota här inne. Eller? Jajamän! The fastest junk in the galaxy. Jag säger då det. Jag har precis för första gången dratt på den här Millennium Falcon. Oh, här nere finns det loot. Millennium Falcon. Åh gud, vad coolt det är! När man drar ut den där rackaren. Nej, jag säger då det. Rackar, rackar. Oh, här är någonting. Oroa er inte. Jag ska ta den här. Jag ska bara... Oh my god! Det är jättefräckt och så, men gud vad störande det är. Får man säga så att det är störande? För det är det. Det är sjukt störande. Tänk om man gör det i en fight. Ha? Ser inte ett skit. Vad är det där för hus som är rätt fram här? Vad är det här för hus? Vad är det för ett hus? Jag har aldrig sett det hus förut. Kan jag få hoppa upp på den här lilla grejen? Tack. Nej, det var någon som dog för att de inte stickade landingen. Okej, det var coolt första gången. Kanske andra gången. Sen blev det väldigt mycket på skärmen när man fällde ut den här glidern. Känner de inte att de bara kunde, du vet... Kunde de inte bara göra det lite grann? Jaha, vänta nu. Det här är ju crackshot cabin nu. Är det här? Det här är ju vinterfestcabinen, gott folk. Oh my god, vad mycket goda grejer det var här nu då. Var det här inne man skulle... Var det här inne man skulle kolla en sån där socke? Eller... Nej, det var inte här va? Nej, det var inte här. Okej. En utav källorna är tydligen att man ska öppna en socke. Socka. Strumpa. En julstrumpa. Det verkar inte som att det var här inne. För här hänger det banden med inga strumpor. Okej. Vad är det som låter nu då? Oj, oj! Det är spelare här! Jag vill ha första killen. Det hade inte kunnat bli första killen gott folk, för det är två stycken som har dött innan här. Eller två stycken som fått kills redan. Ja, vad var det vi skulle göra nu då? Vad sa jag att vi skulle göra? Jag har helt glömt bort vad jag hörde här. Just det, jag skulle plocka upp den här. Så var det. Sen skulle vi leta efter en AR. Och sen ska vi gå ut och ta, se om vi kan få en utav de här. En utav lootdropsen. Det är ju väldigt fint när det är så här ljudigt, måste jag säga. Nej, ja. Är någon som har fastnat i taket? Vänta nu, det är en som inte är tagen här borta. Då är den vår, folk. Nej, nej! Det där var väl väldigt taskigt.
om du byggde in mig själv bland den här. Kom ner. Nej! Fan också! Det var hans! Åh, det hade varit så snyggt! Så jävla klantig jag är. Gud vad klantig jag är. Jag tänkte inte alls på att det var hans. Där blir jag legit förbannad. Woo, vad irriterad jag blev där, gott folk. Det var inte meningen att ni skulle behöva se att jag är irriterad. Det har ni aldrig sett förut, eller? Men Whippet, du är alltid förbannad. Ah! Tar vi det lugnt? Det är snart jul, gott folk. Det där ska ni få fan för! Och så har jag den här sketna jävla bursten, du vet. Nej, kom igen! Det där var dåligt av mig. Ja, jag förstår att du vill ha mig här nu. Jag gör det. Du är ute efter mig här nu. Jag har inget liv. Alltså, jag har ju ett liv, gott folk, men jag har ingen liv i spelet. Jag har väldigt lite liv kvar, så att säga. Nej! Ah! Oh! Jävlar vad rädd jag blev! Men sluta med det där! Nej! Ja. Jag hade ingen bygg kvar. Ja. Så roligt var det faktiskt inte. Träffa då ditt gamle mähä! Jag lovar 100% att jag träffade två skott innan där. Hur mycket liv har du? Jag är inte triggad, gott folk. Jag är inte triggad, du är! Hjälp, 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 hjälp. Mamma, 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 mamma. Någon med lasersaber här. Lasersaber kommer att ta med. Mamma, kan jag få något annat än den här förbannade bursten? Jag är inte arg, du är. Fan, de var under mig. Får jag 10 kills så är jag nöjd. Jag kommer få 10 kills den här matchen. 100% jo. Nej, men satan i gatan så står du där och du vet. Det är klart att Lightsabern tar en fucking legendary sniperskott, du vet. Gud hjälp mig, jag har inte skrikit så här mycket avsnitt så jag vet inte när. Okej, okay, jag fattar att det är en Millennium Falcon du vet, men måste det vara så jävla mycket saker när man hoppar? Jag är död när jag landar. Vad ska jag? Vart skjuter den ens från? Aha. Här uppe. Poho! Så går det ditt gamle med här. Tarik Löv. Här över dig! Här över dig, din skitrotta! Kom då! Kom då, skatt! Ta dig! Vart är du? Där är du! Pika! Boo! Där var du inte beredd på, ha? Nu har du lika lite liv som jag har. Nej, du har mer av liv än mig faktiskt. Det är lite synd. Nej, men gud. Jag har ingen med bygg, jag har ingen med bygg, jag har ingen med bygg! Hon dog också. Mrs. Tarik Löv. Istället. Vi har i alla fall 9 kills. En till, sen har vi... Wow, jag ser ingenting!
Gott folk! Tycker ni också det är trevligt med jul? Glöm inte att lämna en fet timme upp! Nu hör jag att han har satt ut en fälla här. Ja. Nej. Vad händer här då? Han bara, jag har en fälla här. Kom ner och jaga mig. Nej! Dö. Nu är det en till rackare som vill bråka här. Måste ni hoppa flera på mig åt gången? Jag har ju ingen bygg! Hej! Då! Nej! Och så är det en lightsaber till. Det är bara lightsabers hela tiden här. Kan du bara sluta använda din äckliga lilla lightsaber så är jag nöjd. Ha! Där fick du det lilla med här. Så går det. Någonstans när jag satte ut den där så visste jag att jag skulle bli snipad för att jag stod till vänster om den. Jävla gliden. Sista gången jag använder den. Det är nice och så, men jag ser ju inte ett skit, fan. Yo, llama boy! Nej. Äckliga fälla också. Så, jag menar. Jag har ingen mer bygg. Jo då, jag har massa bygg. Varför kommer de två på mig? Skitsaksamma vid vann i alla fall. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp på den här smått hysteriska matchen. För det var faktiskt... Fan vad jag älskar detta game-modet, gott folk. Jag säger då det. Solomatcher, ni kan fara åt skjutsingen. På riktigt alltså. Det här är det enda game-modet som jag spelar nu för tiden. För jag tycker det är skoj. Det jag vill ha sagt, gott folk, är... Hoppas ni får en jättetrevlig jul. Gott nytt år. Glöm inte att jag lägger ut videos varje dag. Även om det är julledighet. Så ses vi imorgon. I något helt. Ha det gott! Hej då!